Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Tyckte du att du kände igen allt jag sagt så här långt, så kan det bero på att det här är tredje klippet inför Q2-rapporterna. Idag tänkte jag prata om Acconer. Och det är nog ingen hemlighet att inför rapportperioden så är det här det bolag jag tror absolut mest på. Och det ska jag förklara varför i dagens klipp. Vad gör då Acconer? Jo, baserat på forskning från Lunds universitet så har man skapat en radarsensor. Och den här radarsensorn har vissa unika egenskaper. Vi ska inte tro att det inte finns konkurrens där ute, för det finns alltid alternativa teknologier. Men här har man då lyckats att kombinera en låg strömförbrukning som man har normalt i pulsade radarsystem med otroligt hög precision som normalt finns i koherenta radarsystem som drar betydligt mera ström. Och i den här kombinationen så har man lyckats trycka in det i ett jättelitet chip. Så att det här tar ingen plats alls. Så att låg strömförbrukning, hög precision, kompakt storlek är USPen eller edgen eller ja, det som gör att den här radarn då skulle ha en stor marknadspotential. Ja, det jag tycker är intressant med den här radarn är att den har så många användningsområden. Så man har då kunder inom containerövervakning. Man har det inom nivåmätning av tankar. Nu kommer en ny generation av deras radar som också jobbar med närvarodetektering. Och den nya radarn då ska kunna upptäcka och identifiera upp till 10 personers position och rörelser i ett rum. Vilket också ska ha nya unika förmågor. Och det får man att tänka på i den åldern att jag växte upp med Galenskaparna. Och då hade de någon sketch som handlade om 10 personer i ett rum. Kommer ni ihåg det? Då satt han där, det var Claes Eriksson. En annan väldigt rolig lek, det är den här gömma nyckeln. Den går till så att man är 10 personer i ett rum. Och så ska man få en gå ut. Och så gömmer man nyckeln. Och så att han inte kommer in igen. Det är en väldigt rolig lek. En annan väldigt rolig lek, det är björnen sover. Det går till så att man är 10 personer i ett rum. Och så ska en vara björn och sova. Och sen ska de andra gå runt honom tills han vaknar igen. Det är också en väldigt rolig lek. Ja, det här var ju inte alls vad vi skulle prata om. Sen kommer industri och automation.
Där är man tidiga än i dialoger med stora aktörer, men vi har inte sett intäkt från det. Och sen har man Automotive, där man byter ut befintliga kicksensorer som inte har varit så... Folk har stått och sparkat i luften på parkeringarna, men då byter man ut den befintliga tekniken med den här radarn och då ska det fungera smärtfritt. Och sen har vi också in i kabinen övervakning av baksäte, kvarglömda hundar, barn och så vidare, där radarn kan hjälpa till med det. Så väldigt många användningsområden där vi är i början av resan, skulle jag hävda. Ja, det är ju ingen kioskvältartillväxt vi har fått hittills. Om man tillbaks till 2022 när vi omsatte 10 miljoner i kvartalet och nu är vi uppe på 18 miljoner här i senaste kvartalet. Så att nej, det är ju inte så att vi pratar jättestor, stark tillväxt den senaste tiden och att vi kommer från små tal då. Så att det får man väl ha med sig. Men om vi börjar titta då på vad som sker rent kommersiellt, så finns det anledning att vara observant just nu. Men låt oss även titta på omsättningen på rullande 12 månader. Då kan man se att vi är nere och bottnar någonstans runt 35 miljoner och det var i 23 Q4. Och sen dess har ju omsättningen då sakta men säkert ökat och sen kom en dipp igen här, och var lite observanta då på att Q2 25 var ett ganska dåligt kvartal. Och nu ska vi in i Q2 26 då. Och jag kommer komma tillbaka då till jämförelsetalen där. Men sedan dess så har vi haft en upprampning i årsomsättning. Man omsatte då 58 miljoner närmare förra året. Och redan när vi adderade Q1 så är vi uppe och takta på 62 miljoner. Bolaget har en ambition att redan nästa år omsätta 300 miljoner. Hur det nu ska gå till får vi väl också ha lite spaning på. Men det kommer ju någon typ av volymtillväxt här som det är den vi ska vara lite vaksamma på helt enkelt. Ja, bolaget har ju fortfarande negativt kassaflöde, vilket gör det till ett förhoppningsbolag. Men enligt mina beräkningar så borde vi få positivt kassaflöde när omsättningen når runt mellan 28 och 30 miljoner om man inte ökar sin burn betydligt. Dessutom har man en kassa på efter Q1 då 67 miljoner. Och det gör att risk-reward har ju förbättrats betydligt i caset utifrån att man står inför större volymaffärer, vilket vi ska komma tillbaks till. Och att vi närmar oss den här punkten för positivt kassaflöde. Men här bör man göra sin egen analys och vi behöver definitivt titta på Q2 för att se om min analys stämmer. Så det ska jag bli lite nyfiken på. Men vi gjorde över 18 miljoner i Q1, det bästa kvartalet någonsin. Vi går emot närmar oss de här 30 miljonerna som kommer krävas för break-even om man inte ökar burn och satsar ytterligare. Man har en kassa. Så hur lovande ser då Q2 ut? Och där har vi faktiskt fått ganska mycket information från bolaget att gå på. Och det tänkte jag gå in på nu. Och det vi kan göra då, det är att gå tillbaka till alla pressreleaser. Bolaget har givetvis en run rate som inte blir pressrelease. Och sen har man affärer över ett visst värde, normalt över 1 miljon kronor, som blir en pressrelease till media. Och då kan vi gå tillbaka till 2025 och så kan vi titta på de pressreleaser som uttryckligen säger att intäkten kommer att landa i Q2. Det vill säga att orden indikerades under förra året och leverans och fakturering sker då under Q2. Och då har jag gjort det. Här har vi 2025s pressreleaser. Och sen ska vi gå in och titta på nästa bild. Ja, här har jag då gått vidare till 2026 och då ser vi att redan under Q1 så kom det pressreleaser som indikerade intäkter under Q2. Ja, och om vi då summerar det här. Och i den här bilden då så har jag konsoliderat vad som då landar Q2 och även Q3. Eftersom det också var vissa år som kommer vara utspridda under en längre tid än bara just Q2. Då får vi göra vissa antaganden hur mycket som landar i Q2, hur mycket som landar i Q3 och så vidare. Så att en övning att konsolidera pressrelease-data och
omsätta den till en tidsplan. Inte svårare än så. Slutsatsen av det då ska jag visa den. Nu är nästan kärnan i det här, och logiken kring det. Och här kommer då den här tabellen, och den blir ju kärnan i hur jag analyserar förväntningarna inför Q2. Häng med på den här logiken. I Q4 2025, om vi gör samma övning och går tillbaks till värdet av pressreleaser innan Q4, då summerar jag det till 4,2 miljoner. Utfallet i Q4 blev 17 miljoner. Och då estimerar jag då en run rate till 12,8. Det är alltså affärer som aldrig blev någon pressmeddelande inför kvartalet. Sen har vi tillväxten i Q4 25, den var 67% år över år. Sen gjorde jag samma övning för Q1. Då hade vi pressreleaser till ett värde av 5 miljoner innan kvartalet. Vi fick ett utfall på 18,3 miljoner. Och då får vi faktiskt också en run rate runt 13 miljoner, 13,3 miljoner. Och vi hade en tillväxt på 34%. Nu kommer vi till Q2 som då handlar om förväntningarna här inför. Vi har pressreleaser till ett värde om cirka 17,2 är min estimering. Jag kan mycket väl ha räknat fel eller positionerat in vissa pressreleaser i fel kvartal, så jag la till Q3 också. Det kan ju vara plus minus på de här två lite grann, men vi ser en signifikant skillnad i värdena av pressreleaser. Vi går ju då från 4-5 miljoner till 17 miljoner i pressreleasevärde. Och skulle det vara så att den här run-raten ligger kvar på 13 miljoner, att man inte har tappat den totalt, då skulle vi ha ett best case på 30 miljoner. Och även om vi inte skulle nå 30 miljoner, så titta på jämförelsetalet Q2 förra året. Där gjorde man bara 10,5 miljoner. Så vi har redan pressreleaser som skulle indikera en tillväxt på runt 70%. Så jag finner det sannolikt att tillväxten i Q2 skulle vara över 100%. Dessutom så börjar vi närma oss vad jag tror skulle kunna vara positivt kassaflöde. Utifrån min analys så ligger det där någonstans. Och det här i mina ögon skulle vara fantastiskt om det blev så. Nu är jag försiktig general, så jag tar inte ut någonting i förskott. Men det här är ju baserat på information som vi har fått av bolaget. Och med samma logik så ser ju Q3 då ut att med samma run rate och de pressreleaser vi har sett hittills, så skulle vi ha ett best case där då på 26 miljoner. Och de här skulle kunna byta plats. Det skulle mycket väl kunna vara tvärtom utifrån om man läser PM noggrant och förstår liksom sekvensen av det här. Men där har vi ett högre jämförelsetal, och då kommer vi oavsett inte att få samma tillväxttal. Men oavsett vad, så det jag ser fram emot är ju faktiskt att bolaget definitivt kommer kunna kommunicera en väldigt hög tillväxt. Och sen skulle man med mycket väl, om vi har lite tur här, så skulle vi också kunna passera den här gränsen för positivt kassaflöde under ett första kvartal. Sen är det inte säkert att det blir så i uppföljande, eller så kanske det blir så först i Q3. Så om Q2 är lite sämre, då vet vi också att Q3 kommer att vara starkare. Så det här är ren matematik och logik utifrån vad bolaget har kommunicerat. Sen måste ju bolaget då leva upp till det här. Och är det så att jag har missbedömt run rate, eller att vissa PM då inte har blivit affär enligt utsagor, säger att någonting faktiskt har blivit fördröjningar i kundprojekt hos kunder och så vidare. Det finns ju massa risker i det här. Så man ska ju inte ta det här, man får ju, eftersom det är en osäkerhet, men det man kan göra är också att se antalet pressreleaser. Alltså det är ju många pressreleaser som bygger de här 17,2 och 15,6 totalt. Så att, ja, jag har pratat mycket om det här. Jag tror du fattar att det kan bli bra. Men jag är fortfarande spänd på hur det ska bli. Så låt oss nu titta också på hur jag ser på värderingen i det här bolaget. Det brukar många tycka är spännande. Som många redan känner till så är jag modellstyrd i mina investeringar. Det betyder att jag försöker att inte vara bias. Svårt, man är väl alltid bias vare sig man vill eller inte. Men jag gifter mig inte med bolagen, utan bolagen ska leverera och jag recensera. Och då har jag en modell där jag tittar på bolagsvärdet i relation till rörelseresultat. Jag tittar givetvis även på kassaflöde som jag visade tidigare. Och så utifrån det så sätter jag vad jag tycker är en rimlig värdering för stunden utifrån både var bolaget befinner sig nu, vilka risker som finns utifrån kapitalbehov och vilka utsikter bolaget har för tillväxt framåt.
Och då jobbar jag med den för egen räkning. Det är min modell för att säkerställa att jag får en så bra riskjusterad avkastning som möjligt. Och ni som tittade då på första klippet, där beskrev jag den här bubbelmodellen och gav flera exempel på hur bolag då har uppvärderats på sin resa. Och jag visade bland annat Mips och Plaid som ur ett multipelperspektiv har legat ganska stadigt runt liksom en 40 gånger rörelseresultatet. Här har jag lagt in en linje som bara visar 18, multipel 18 på en tillväxt. Så att det här är ju lite godtyckligt då hur mycket man vågar ta i när man vågar hoppas om en framtid. Och det vi också ser här är att Acconer har varit i det jag kallar hypezonen. Vad är hypezonen? Jo, ett bolag som fortfarande inte gör positivt rörelseresultat och heller inte flyttar sig mot ett starkare rörelseresultat och i kombination med det är högt värderat. Då ser jag väldigt mycket risk, för då är det fallhöjd. Och Acconer har ju råkat ut för just det. Kapitaliseringar, inte riktigt fått igång affären, så det har varit en värdering som var uppe en bit över 1 miljard kronor redan 2022, men föll som en sten och vi var nere och vände på en värdering på mellan 250 och 300 miljoner. Och det var då jag fångade bolaget, så jag har kommit in billigt i det här i relation till dagens kurs dessutom. För att nu har bolaget också gjort den här U-svängen i vad jag kallar hypezonen. Det har gått från hypezon och väldigt hög risk till att bara vara hög risk. Och sen har man också flyttat den här bollen åt höger. Och det är det fina. När den här bubblan flyttar sig åt höger, som representerar då rörelseresultatet över tid och också storleken på bubblan i omsättningen, så ser man då att uppvärdering kommer. Nu har ju uppvärderingen sedan 2024 in i 2025 och nu vidare in i 2026 gått ganska snabbt uppåt. Snabbare upp än vad den har flyttat åt höger. Och jag satte i min senaste uppdatering en gräns då för köpvärd på 13,10. Och det är för att jag själv inte ska trycka på köpknappen om det drar iväg i någon hype innan jag tycker att det är motiverat. Likväl som jag har satt en framtidskurs på 19,70 gjorde jag i samband med senaste rapporten. Och vi har ju varit iväg över den nivån, men vi har också sjunkit tillbaka under den nivån. Så min modell har ju hittills varit ganska träffsäker och det verkar den vara i många bolag som jag bevakar. Vilket skyddar mitt kapital och det skyddar mitt beteende. Så var står vi nu? Ja, vi står i ett läge där jag tror att vi kommer närma oss break-even. Vi kommer närma oss positivt rörelseresultat. Och då kan ju multiplarna givetvis dra iväg. Men det är inte förrän efter rapport som vi får det bekräftat i så fall. Och det är först då jag reviderar mina framtidskurser eller gränser för köpvärd. Men som läget är nu så ligger vi precis mitt emellan vad jag kallar gräns för köpvärd och framtidskurs, där jag tycker att det är en rimlig värdering. Den här, att vi var uppe kanske på 26 kronor någonting, det var ju drivet av en hype från sociala medier. Det var ju influencers med flera tusentals följare som skrev något Twitter X-inlägg och säger hoppa, och så hoppar alla och sen är de borta lika snabbt, vilket egentligen bara skrämmer folk, gör att man är rädd för att missa resan, och så köper man på toppen, man köper i hypen och så går det ner igen när de här tar hem sina vinster. Och det är det jag också försöker skydda både mig och de som är intresserade av att lyssna och lära, att man inte ska gå i den fällan då. Utan nu ska vi se hur den här rapporten levererar, och gör den det enligt den här tillväxten, då är det ju inte konstigt om vi får andra förväntningar också framåt och att vi skulle få en annan värdering. Men jag återkommer då efter rapport med just min reviderade syn på vad som är köpvärt och vad en framtidskurs skulle kunna vara. Jag hoppas att vi ses då. Är du intresserad så titta in på hemsidan, läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför.
Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag gör förhoppningsvis då den avkastningen. Som gör att jag nu har kunnat gå från i det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!